Anton, kan du komma en stund? Du, vet du? Jag och mamma hade tänkt att vi skulle beställa en resa. Var då någonstans? Vill du att jag ska berätta det för dig? Jag tror inte du blir glad. Vi ska beställa till Disneyland i Paris. Ja! Nu stack han. Ja! Oj, vad som... Vad hände? Vad gör du? Ja! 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 Packa! Ska du packa? Ja, packa du!